Jag sitter här och bedömer inlämningsuppgifter och jag tänker mig att bedömningarna är dolda. Plötsligt börjar det komma in frågor från studenter som uppenbarligen har läst sin bedömning. Vad kan jag göra åt det? Varför blev det så? Och hur gör jag så att det inte händer nästa gång? Ja, studenter som redan har läst kan jag ju inte göra någonting åt. Men hindra läckandet från och med nu, det kan jag. Jag börjar med att gå till omdömen. Det första jag gör är att klicka på de tre prickarna och välja dölj omdömen. Och så döljer jag de fyra som är publicerade. Det kommer att dölja alla omdömen som jag har lagt in fram till nu. Och det andra jag gör är att klicka på de tre prickarna en gång till och välja policy för omdömespublicering. Och så väljer jag att jag vill publicera omdömena manuellt och spara den inställningen. Det kommer att dölja alla omdömen som jag lägger in från och med nu. Men varför blev det så här? Ja, det som har hänt är att jag blev lurad av ögat. Jag börjar fundera på att kalla den för det onda ögat. För det överstrukna ögat i Canvas, det betyder att det finns minst ett omdöme som är dolt. Jag kan inte förutsätta att alla omdömen är dolda. Och det som hade hänt i det här fallet, det var att jag klickade på dölj omdömen när jag hade bedömt den allra första studenten. Då dolde jag den studentens omdömen, men inte de som jag gjorde därefter. För att undvika att detta händer i nästa uppgift jag ska bedöma så ska jag redan innan jag börjar bedöma klicka på de tre prickarna, välja policy för omdömespublicering och ställa in den på manuell omdömespublicering och spara det. Och en ännu smartare vana det är att ta som rutin att jag alltid ställer in som manuell så snart jag har publicerat en ny uppgift.